Gawain, eller Gawain, säger att talet 2 upphöjt till negativ 1 är lika med 0,5. Har han rätt? Förklara hur du tänker. Ska vi titta på den som du har lärt dig. Att om du har ett negativ exponent, då blir det ett litet tal. 1 genom A upphöjt till n, alltså positiv exponent. Så har du 2 upphöjt till negativ 1. Vi följer lagen då. 1 genom 2 upphöjt till 1, eller samma sak som en halv, eller 0,5. Så Gawain har rätt.